Slutet av 1800-talet är vetenskapsoptimismens och upptäckternas tidevarv. Européerna ger sig ut i nya delar av världen, långt in i Afrika där man inte har varit tidigare. Här har vi Stanley och Livingstone i det berömda mötet. Man ger sig ut på nya astronomiska äventyr och upptäcker himlavalvet och tror sig nästan ha koll på allting. Man ger sig också in i mikrokosmos. Här har vi Louis Pasteur som tittar på bakterier och nya världar uppenbaras också där. Det är vetenskapsmän och upptäckare som är tidens stora hjältar för att de är framgångsrika men också för att de riskerar så mycket. Här är det ingenjör Andreas Örnen som har kraschlandat. Det är med livet som insats, men det är de som är hjältar. Den stora tilltron till vetenskapen, som ju faktiskt hade goda grunder när man nu kunde se alla de framsteg som gjordes, den spred sig också till litteraturen. Och till sådana litteratörer, författare som menade att man borde kunna skriva som en vetenskapsman. Man skulle kunna göra så som litterära experiment för att ta reda på hur människan fungerar och hur människan och samhället samspelar. En av dem som verkligen drev det här, som hon skrev det som har kallats för naturalismens manifest, det var författaren Émile Zola. Han gjorde debut med boken Thérèse Raquin. En bok som precis som Flauberts Madame Bovary blev en enorm skandalsuccé. Återigen så var nu här en författare som inte värjde för det smutsiga i tillvaron. Fast Zola, han går ett steg längre på många sätt än vad Flaubert gjorde. Han beskriver detaljer precis som Flaubert, men ännu fler detaljer. Han gräver ner sig i smutset, i dyn, i mord, i sex, i två gestalter eller tre gestalters förehavanden. Och Zola, han har den här idén att hans litteratur är som ett laboratorium. Han kan ta en person, Therese, som han ger vissa egenskaper, karaktärsdrag, och så tar han en annan, Camille, som han ger helt andra typer av egenskaper och karaktärsdrag. Och sen låter han de här två gestalterna befinna sig i en miljö, och så får arv och miljö samspela, och vad händer då? Det här är ju inte vetenskap, inte på något sätt. Men det blir väldigt spännande litteratur av det hela. Och naturalisterna, de skriver i den meningen väldigt spännande litteratur, därför att de ger sig in i konfliktområden i människans liv. Zola, han skriver väldigt mycket om arbetares situation. Han talar om situationen i gruvorna, han talar om situationen i Paris, han beskriver hallarna. Han skriver en lång rad stora, långa berättelser där han i detalj skildrar vad fattigdom och smuts leder till för eländen, och ställer sig väldigt tydligt på arbetare och utsugnas sida. Många menar ju att naturalisterna också drivs av politiska motiv, vill förändra samhället och har en socialistisk hållning, kan man väl kanske säga. Det kommunistiska manifestet kommer 1848 och präglar naturligtvis den politiska debatten när man börjar diskutera det här med klass och klasskamp och massorna och förändringar som behöver göras. Émile Zola alltså, en faktiskt också i förlängningen demokratisk förkämpe. Han är ju väldigt känd för sitt ställningstagande i Dreyfus-skandalen. Där när han går ut med en stor artikel där rubriken är "J'accuse, jag anklagar". Ett öppet brev till den franske presidenten där Zola kräver upprättelse och rättvisa för den oskyldigt dömde judiske officeren Dreyfus. Det här brevet blir otroligt berömt. Zola hotas av fängelsestraff och får fly till England, men blir också en förebild, en gestalt som står för demokrati och rättvisa. Och öppna brev, det känner vi ju igen. Tänk på bästa Beatrice till exempel. Naturalismen får också fäste på teatern, där de naturalistiska teaterpjäserna vinner också skandalsuccé förstås. Och en av de främste
det är svensken August Strindberg som med sina naturalistiska sorgedramer gör skandalsuccé. Det är väldigt mycket skandalsuccé på 1800-talet. Det är inte så konstigt därför att litteraturen är ofta skandalsuccé. Man vänder upp och ner på saker. Vad är det Strindberg gör? Jo, han vill i naturalistisk anda beskriva olika funktioner och situationer i samhället. Till exempel skriver han ju pjäsen Fröken Julie som brukar räknas som ett av de främsta naturalistiska sorgedramerna, säger han själv. Och han, så här säger han om Fröken Julie, om karaktären Fröken Julie. Fröken Julies sorgliga öde har jag motiverat med en mängd omständigheter. Och här menar ju Strindberg att här gör han någonting nytt. Tidigare så har man sagt det ena än det andra. Men en person som verkligen vill beskriva verkligheten som den är måste ta hänsyn till en massa olika saker. Modrens grundinstinkter, faderns oriktiga uppfostran av flickan, egen naturell och fästmannens suggestioner, alltså försök att få saker att vara det de inte är på den svaga, degenererade hjärnan. Vidare och närmare feststämningen på midsommarnatten, faderns bortrovaro, hennes månadssjuka, det är ett annat ord för mens. Mm. Sysslandet med djuren, dansens upphetsande inflytande, nattens skymning, blommornas starka afrodisiska inflytande och afrodisiaka, det är sånt som man använder för att få mer sexlust och mer sexappeal. Och slutligen slumpen som driver de två tillsammans i ett lönnligt rum plus den upphetsande mannens tilltagsenhet. Ganska mycket om Julie och rätt lite om Jean är det där, va? Jag har således inte förfarit ensidigt fysiologiskt, inte monomant psykologiskt, inte bara skylt på arv från modern, inte bara kastat skulden på månadssjukan eller uteslutande på osedligheten, inte endast predikat moral, det sista har jag överlåtit åt en kokerska i brist på präst. Denna mångfald av motiv vill jag berömma mig av som tidsenlig. Och har andra gjort det före mig så berömmer jag mig av att inte varit ensam om mina paradoxer som alla upptäckter kallas. Tidsenligt. Ja, men det är tidsenligt att försöka se hur olika saker samspelar i människan och i samhället och att beskriva det så noggrant och så detaljrikt och så äkta som möjligt. Det försöker naturalisterna och det försöker Strindberg i Fröken Julie och Fadren, till exempel två av de mest kända naturalistiska skådespelarna. Ja, glöm nu inte att ta med levande texter till lektioner för vi ska läsa naturalism. Det blir kul!